Mikaela och CV. Vad har vi gjort nu då? Ja. Vi har presenterat 3 förslag för 4-9 på Mariefredsskolan. Det var jäkligt roligt faktiskt. Vi fick så otroligt bra respons. Hur tycker du det gick då, CV? Gick det bra? Det var en riktigt smart kille som hade riktigt smarta saker att säga där. Så det var... Kan du inte berätta vilka idéer vi presenterade? Det var ju många idéer. Det var ju 3 väldigt bra förslag, måste man säga. Det var först och främst Futureplan, och sen var det Skolan Sverige, och sen var det Kreativitetsveckan. Som faktiskt, den sista blev särskilt omtyckt av särskilt de yngre eleverna, men även Skolan Sverige och Futureplan också. Det var... Mandarin. Ja, tack. Måste säga att mycket trevligt att komma till den här skolan. Väldigt härlig atmosfär. Du kan ju filma lite här och se. Se, de har ju till och med fina bord där de kan sitta vid här. Jättefint tak. En kafeteria där borta. Jag tittar och så sitter en kille med en tröja där. En röd tröja där, ser vi. Ja. Hej! Hej! Ja. Kan du inte berätta lite vad de sa efter att vi var klara? Jo, de var ju väldigt positiva. Ja, det var många som tyckte att det var bra, att vi var, intressant, att vi var kloka. Men det var också lite kritik. De trodde att det kanske skulle bli lite oordning med det här med kreativitetsveckan. Men ändå en väldigt bra idé. Men det är bara intressant att höra såna tankar också. Så, men mycket är positivt, absolut. Ja, det var jättehärligt. Vad ska vi göra ikväll då? Du och jag. Ikväll ska vi till Stockholm! Och vi ska... Nej, det var synd. Men vi ska till Stockholm idag. Ja. Och du får vara med oss i teorin. Ja. Och vi ska mingla med glögg och pepparkakor och framtidsmänniskor. Underbart. För er. Och fett kul med framtidsmänniskor. Hej! Okej, ett sista ord till vår publik. Det måste ändå vara att... vad ni än gör så... Tro på det ni tycker och vill och ge allt. Och rösta på Miljöpartiet. Nej! Okej, förlåt.